Välkommen nu så säger vi till en av medlemmarna, nämligen Ulf Ekberg. Ja, du har ju filmat en himla massa under er långa karriär. Vad är det som tittarna kommer få se egentligen? Det kommer vara en blandning av gammalt material. Jag hade ju med mig kameran nästan alltid när vi reste, så att jag filmade väldigt mycket behind the scenes. Och det kommer vara en stor del av dokumentären. Faktiskt material som jag inte själv har sett, så jag har bara gett allt material till produktionsbolaget så får de plocka det som finns där. Sen har de följt oss i 1,5 år i nutid, och de har även intervjuat många människor som varit runt omkring oss. Producenter, skivbolagsredaktörer, fans och sådär. Så att det är en 3 episoder lång dokumentärfilm som kommer visas under nästa år. Och sen har det också varit en del dystra rubriker om stämningen i bandet eller i gruppen. Hur mycket kontakt har ni med varandra idag? Alltså jag har en del kontakt med Jonas och Jenny. Jennys dotter och min dotter har kontakt på Snap, så vi träffas på Liseberg en gång om året ungefär. Malin har jag faktiskt inte sett på 20 år. Hon har dragit sig tillbaka 100%. Hon bestämde sig att hon inte klarade riktigt av det här kändislivet. Hon var inte bekväm i positionen att vara så känd globalt sett. Så vi lät henne gå för lite över 20 år sedan. Och hon är väldigt nöjd med att hålla sig utanför kameraljuset. Okej, men hon kommer väl dyka upp i några av de gamla klippen kan jag tänka mig. Tack så mycket. Absolut. Ulf Ekberg, för att du var med och skänkte oss lite 90-talsnostalgi. Den är sjukt bra.